شالوم شالوم ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመጸንሕኩም حسن جت فشاملين جت سنود وارميا ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝሆንና ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና وإذا har vi kommit med det levande ordet för den här dagen. ሎም እንካፈሎ ቃል ሰለስተ ደረጃ ምፍላይ ይብል እዩ Och dagens ord det är 3 olika steg av avskiljning. ክርስትና ብምፍላይ ዝጅምር ብምፍላይ ዝኽየድ ብምፍላይ ከአዝውዳ ህይወት እዩ Det kristna livet det är ett liv man börjar genom avskiljning, man lever det genom avskilja sig och man lämnar det genom att avskilja sig. ግን እዞም ሰለስተ ደረጃ ናይ ምፍላይ ክንፈልጦም ኣለና Men det är viktigt för oss att lära känna dessa 3 olika steg. እቲ ቀዳማይ ምፍላይ ኣብ ዳግም ምውላድ ንጎይታ ንፍለዮ ናይ መንፈስና ምፍላይ Den första avskiljningen det är genom att bli på nytt född, det är att få Guds ande i sig. ምክንያቱ ንጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ምስ አመንና በመንፈስና ፍጹም ከም በሐድሽ ተወሊድና ንአምላኽ ተፈሊና ኢና Och den dagen vi trodde på vår Herre Jesus Kristus, det är den dagen genom hans ande vi blev helt avskilda i vårt inre till honom. ውሉድ አምላኽ ኮይና ኢና Vi blev Guds barn. ናይ አምላኽ ህዝቢ ኮይና ኢና Vi blev Guds folk. መጽሐፍ ቅዱስ ቆሚሉ ቀዳማይ ጴጥሮስ 2:9 I första Petrusbrevet kapitel 2 vers 9 står det så. ንስኻትኩም ግና ደግነት ተኻብ ጸልማት ናብ ዘገርም ብርሃን ዝጸውዐኩም ምእንቲ ክትነግሩ ሕሩይ ወለዶ ናይ መንግስቲ ክህነት ቅዱስ ህዝቢ ጥሪት አምላኽ ዝኾነ ህዝቢ ኢኹም ንስኻትኩም ቀደም ህዝቢ ዘይነበርኩም ሕጂ ግና ህዝቢ አምላኽ ኢኹም ዘይተማሓርኩም ዝነበርኩም ሕጂ ግና ምሕራት ኢኹም Från vers 9. Men ni är ett utvalt släkte, ett kungligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Vers 10. Ni som förr inte var ett folk är nu Guds folk. Ni som inte hade fått barmhärtighet har nu fått barmhärtighet. ስለዚህ ሪኹም እዚ እቲ ቀዳማይ ምፍላይ ፖዚሽናል ሳንቲፊኬሽን ንብሎ እዩ Det här är det första steget att avskilja sig, det avskilja sig för sin frälsning. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ህዝቢ ኢሉ ድጽዋዕና Det är därför Guds ord kallar oss ett heligt släkte. ምክንያቱ ስለስተፈለና Och det är för att vi är avskilda till honom. እቲ ካልኣይ ምፍላይ ግን Men den andra avskiljningen, ቀጻሊ ዝኾነ ምፍላይ det är ett avskiljning som sker konstant. እዚ እቲ ፕሮግሬሲቭ ሳንቲፊኬሽን እዩ Det är den som pågår progressivt hela tiden i våra liv. እዚ ምፍላይ እዚ ግን ዳግም ተወሊድና ምስተፈለና ብክርስቶስ ብዛዓበናዮን ብዝበሰልናዮን መጠን በኩሉ ካይዳና ንአምላኽ ንፍለዮ ምፍላይ Men den här andra steget av avskiljning, det är efter vi har blivit pånyttfödda och vi har fått frälsningen av Gud och vi växer i det, och med det mått vi mognar i det kristna livet, ju mer vi förnyar och vi ändras i våra liv, avskiljer oss helt till Gud. እዚ ምፍላይ እዚ ምስ መንፈሳዊ ዕቤትና ዝተተሓሓዘ ምፍላይ እዩ Och den här avskiljningen är kopplad med vår mognad och växt i det kristna livet. ስለዚ ኣብቲ ቀዳማይ ደው ክንብል የብልና Så vi måste inte stanna i det första steget bara. ናብዚ ካልኣይ ደረጃ ክንከይድ ኣለና Vi måste gå till det här andra steget. እንድሕር ናብዚ ካልኣይ ደረጃ ዘይከይድና ኩሉ ግዜ ቆልዑ ክርስቲያን ኮይና ኢና ክንነብር Och om vi inte går till det här andra steget så kommer vi leva konstant som spädbarn i det andliga. ሮሜ 12 ካብ 1 ክሳብ 2 ቆሚሉ ኣሎ I Romarbrevet kapitel 12 från vers 1 till vers 2 står det så. እምበኣር ሰሕዋትየ ንስጋኹም ህያውን ቅዱስን ኣምላኽ ባህ ዘብልን መስዋዕቲ ጌርኩም ከተቕርብዎ ብምሕረት ኣምላኽ እምዕደኩም ኣለኹ እዚ ማለት እቲ ናይ ኣእምሮ መንፈሳዊ ኣገልግሎትኩም እዩ እቲ ሰናይን ባህ ዘብልን ሙሉእ ፍቓድ ኣምላኽ እንታይ ምዃኑ ምእንቲ ክትምርምሩ ብምሕዳስ ሓሳብኩም ተለወጡ እምበር ነዚ ዓለም እዚኣ ኣይትምሰልዋ Det står så här: därför uppmanar jag er, bröder, vid Guds barmhärtighet, att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer, som behagar Gud, er andliga gudstjänst, och anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom förnyelse av ert sinne, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och behagar honom. ሪኹም ብሩኻት እዚ ምፍላይ እዚ በእምሮኹም ብዝተሓደስኩም ብዝበሰልኩም መጠን ንስጋኹም ንኣምላኽ ህያውን ቅዱስን መስዋዕቲ ጌርኩም እንዳፈለኹም ትኸዱ ምፍላይ Och den här andra avskiljningen, det är med det mått ni växer, med det mått ni växer i det kristna livet, det är då ni förnyar ert sinne och då frambär ni er kroppar som ett heligt offer inför Gud. ኣብቲ ቀዳማይ ምፍላይ ኩሉ ክርስቲያን ሓደ እዩ I det första steget i det kristna liv, alla är samma. ኩልና ህዝቢ ኣምላኽ ተቐዲስና ኢና Alla vi är Guds folk och vi är helgade.
ኣብዚ ካልኣይ ምፍላይ ግን ሓደ ይኮንና Men i det andra steget vi är inte alla detsamma. ከም መጠን ደረጃናን ብጽሕናናን ብክርስቶስ ንዕኡ ህይወትና ንፈልየሉ ምፍላይ እዩ Det är med det mått vi accepterar och lever det ordet och vi avskiljer oss för honom som det skiljer sig. ድሕሪ እዚ ካልኣይ ናብ ሳልሳይ ሒዝና ዝኸይድ Och efter det andra, det är den som tar oss till den tredje avskiljningen. እቲ ሳልሳይ ድማ ናይ መወዳእታ ምፍላይ ወይ ድማ እቲ ultimate sanctification ንብሎ እዩ Och den tredje steget är den slutliga och den sista avskiljningen. እዚ ድማ ናይ መጨረሻ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ዝመጸሉ ብስጋና ተለዊጥና እንውሰደሉ ጊዜ Och det är den sista där vår Herre Jesus Kristus kommer och vi blir förnyade i vår kropp förvandlas och vi kommer inför honom. ኣብቲ ምንጣቕ ወይ ድማ ምቕላብ ናይ ቤተ ክርስቲያን ጊዜ ማለት እዩ Det är uppryckningens tiden. መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ቆሮንቶስ 15:51-52 I första Korinthierbrevet kapitel 15 från vers 51 till vers 52 står det så. እነሆ ምስጢር ነግረኩም ኣለኹ ኩላትና ክንልወጥ እምበር ኩላትና ኣይክንድቅስን ኢና ብሓንሳእ ብቕጽበት ዓይኒ በቲ ናይ ድሕሪ ኩሉ መለኸት እቲ መለኸት ክንፋሕ እዩ እሞ እቶም ምውታት ድማ ብዘይሓልፍ ክትንሱ እዮም ንሕና እውን ክንልወጥ ኢና Det står så här, se, jag ser er en hemlighet. Vi ska inte alla insomna, men vi ska alla förvandlas. I ett nu, på ett ögonblick, vid den sista basunens ljud. Basunen ska ljuda och de döda ska uppstå, odödliga, och vi ska förvandlas. እዚ ሪኢኹም ኣብ መጨረሻ ካብዚ ስጋዊ ስጋ ሒዝናዮ ዘለና ናፍቲ ሰማያዊ ስጋ ተለዊጥና ንቕለበሉ ጊዜ Och det här är den tiden där vi lämnar den här fysiska kroppen som vi har och förvandlas till den nya gestalten och vi kommer in inför Herrens härlighet. እዚ ናይ መወዳእታን ሙሉእ ፍጹምን ምልዋጥ እዩ Och det här är den sista och fullkomliga avskiljningen vi har kvar. ስለዚ ዞም ሰለስተ ደረጃ ለውጢ ምፍላይ ፍለጥዎም Så lär känna dessa 3 olika steg av avskiljningen i det kristna livet. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.